Ja, nu känns det som man är lite udda i den här församlingen. Det har varit en väldigt intressant och teknisk diskussion så här långt, och vi har fått höra och se och lyssna till väldigt många praktiska exempel på både nationella och internationella lösningar. Vi har hört våra nordiska vänner berätta om tillämpningar. Dataföreningen här, som jag representerar i det här sammanhanget, Dataföreningen, som ni kanske känner till, jag vet inte hur många som känner till Dataföreningen, men jag tror att jag har sett ganska många här som är medlemmar i olika nätverk och även med i Dataföreningen. Men som det framgår här, det är ju då en oberoende ideell förening som samlar alltså ungefär 20 000 medlemmar som då är intresserade av hela det här ämnet IT och användning av IT i verksamhetsutveckling och allt vad det är för någonting. Och den är alltså oberoende, den har då inget annat syfte än att egentligen kunna vara ett plattform för diskussioner, fördjupningar utav teman som kan vara intressanta på det här området. Och jag tror att de flesta som är med i de här nätverken upplever då att det här ger då kunskaper och ger också kontaktnät som man har så nytta av i olika sammanhang. Och ja, det vidgar medlemmars kontakter med genom fungerande nätverk. Samtidigt är det naturligtvis så här att de som är medlemmar i de här olika nätverken, jag kommer sen lite specifikt till just det här e-lägg-nätverket, men medlemmarna här är ju väldigt kunniga på väldigt breda områden inom det här området. Och det innebär ju här att även om man i den här dataföreningssammanhang representerar sig själv och inte kanske speciellt sin organisation, myndighet eller företag, så är man ändå genom sin kunskap en viktig röst som då kan delta i debatten. Och det är inte tillåtet kanske att säga att så här tycker Dataföreningen, men däremot kan man säga så här har vi diskuterat i Dataföreningen, så här tycker jag då med anledning av den diskussionen. Kommer fram några fler bilder här? Så. För cirka 2 år sedan faktiskt nu, tiden går snabbt, så kom frågan upp här om jag personligen då kunde engagera mig att få igång det här nätverk för e-legitimation. Det hade egentligen också bakgrunden var lite grann här att jag har ju en bakgrund i offentlig sektor från staten. Jag har jobbat på Skatteverket i många år och vi har ju sysslat med de här frågorna i sedan i varje fall början på 90-talet. Och jag tyckte några som har vittnat här var ett långt och kort perspektiv. Det har hänt mycket och samtidigt har det inte hänt så mycket. På något sätt så rullar det här på. Man kan ibland undra hur kommer det sig att vi är så framgångsrika som vi är, med tanke på att egentligen har vi saknat väldigt mycket av övergripande styrning och allt detta. Det är väl nu som vi då kan se här i e-lägg-nätverket att vi fått en tydligare inriktning på det här arbetet, åtminstone på offentlig sektor. Alltså vi har alltså jobbat då i snart 2 år och vi kom då samman ett antal personer som från olika sektorer. Och här har vi då ganska framgångsrikt lyckats blanda såväl representanter från offentlig sektor som privat sektor. Och med offentlig sektor, det är väldigt lätt att prata i sådana här väldigt termer. Vad är offentlig sektor? Ja, för det första är det då ett antal myndigheter. Och myndigheterna i sig är ju väldigt disparata. Vi har stora myndigheter som typ Skatteverket, Försäkringskassan och så vidare. Det har många små myndigheter, kanske med 10, 15, 20 anställda. Det är väl cirka, jag tror det är uppåt 200 myndigheter i Sverige som då var för sig har då väldigt olika förutsättningar. Sen har vi då kommunsektorn. Landsting och primärkommuner som ingår i offentlig sektor. Och det vet ju alla att här finns ju då också en oerhörd spridning i förutsättningarna, kunskaperna, ekonomiska förutsättningar och allt vad det är för någonting. Och här finns ju då väldigt mycket stora intressen av att utbyta erfarenheter inom den här offentliga sektorn. Mellan myndigheter kanske och kommuner och mellan kommunerna. Men det som har varit intressant här är att vi också har lyckats få med representanter från privat sektor. Och likadant här, vad är privat sektor? Ja, det är ju oändlig mängd aktörer som har olika roller i detta. Dels är det naturligtvis representanter för stora företag som har e-tjänster. Men vi har också representanter för företag som tillhandahåller då olika lösningar som ska vara med marknadslösningar. Så kallade ID-providers och allt detta. Det är också rader av duktigt folk som hjälper till att få den här maskineriet att fungera. Alltså helt enkelt företag som då via konsultbranschen kan man säga går in då både på tjänstesektorn och på vad gäller att tillhandahålla de här tekniska lösningarna som är nödvändiga. Och det vi har gjort då i det här sammanhanget, det är att vi har diskuterat praktiska exempel på dagens användning. Jag kommer lite grann med på det här.
Vi har alltså försökt att gå in väldigt praktiskt och titta på vad det är som pågår i olika sektorer. Både vad gäller rent, ska vi säga, processmässigt, men också vad gäller för problem som man stöter på. Vi har också då tagit del av arbetet med EU. Vi har förmånen att lyssna till Arvid tidigare här i Stork 1. Jag tror vi är på väg mot Stork 2 nu, var det inte det? Eller kanske heter bara Stork, jag vet inte. Sen har jag själv personligen lärt mig väldigt mycket av de här olika internationella ansatserna. Inte minst idag har vi fått en väldigt bred spegling av vad som faktiskt är på gång. Och det här är ju naturligtvis intressant med tanke på att här finns ju ramverk. Man behöver ju inte uppfinna hjulet, men man måste naturligtvis på något sätt slipa till hjulet då, så det passar i svenska förhållanden. Vi har också diskuterat tillitsramverk. Vi har ju då haft möjligheten att lyssna på Fredrik här i de här olika sammanhangen. Och det här tyckte jag var väldigt intressant. Dels själva de här, lära sig en hel del om detta med just de här nivåerna. Men också det här med hur följer man upp att det här verkligen fungerar. Det här har jag förstått att det är ju inte så, att säga, så solklart att det följs upp idag. Det fungerar ju och vi har stor tilltro till det hela. Men vi har inte idag någon instans som följer de här frågorna. När det då gäller de här praktiska exemplen så har vi ju gått in på både på myndighetssidan. Den senaste då vi hade här ett möte, det handlade då om kommunala sektorn. Det var några av oss som var med här och där hade vi då representanter från Stockholms län som då redovisade sina lösningar. Bland annat inom skolområdet och så vidare. Och det här är naturligtvis oerhört intressant. Det som just slår den här och som ju också var frågor här. Kommunsektorn är ju väldigt stor. Vi fick ju frågor från pod, eller ner från golvet här om är det ingen som håller ihop det här, utan det pågår ju rader av ansatser runt om i kommunerna som är väldigt förtjänstfulla, men vem håller samman detta? Ja, det här är var vi står någonstans och jag försöker förklara då här att vi är då ett antal intresserade personer som jobbar med de här frågorna. Vi gör ju det här på så att säga privat manér. Vilka är vi själva? Ja, vi var ju lite grann inne på det här, men att vi är ju en väldig blandning av olika bakgrunder och kunskapsområden. Kunskapsmässigt täcker vi väl allt för att säga här ifrån teknik, juridik, säkerhetsfrågor, vad det nu är för någonting här. Åldersmässigt vill jag påstå att vi har en spridning på, tror jag, mellan 25 och snart 70. Så att vi har alltså också väldigt många erfarna personer som kanske har lämnat aktiv tjänst men som har oerhört mycket äldre kunskaper. Vi har också faktiskt representanter från forskarsektorn som vi då har stor glädje av att ta del av de synpunkterna. Ja, så går vi vidare i nätverket och det har jag varit inne på här att det här kanske är en av de viktigaste frågorna som vi ändå diskuterar. Jag vet inte om vi har skilda åsikter, men detta, hur får vi ihop privat och offentlig sektor, även om vi inser att det är oerhört disparat däremellan. Det här är kanske den viktigaste rollen vi kan ha i vårt nätverk, att ändå se vad är det som förenar, vad är det som skiljer och hur kan vi hitta då den här bryggan som vi har sett i de här sammanhangen. För det tror jag är en väldigt viktig del. Ja, fortsatta diskussioner i olika avseenden. Vi ska då försöka fördjupa oss på olika områden, ta del av praktiska erfarenheter. Sen kan man också fundera på hur ska man jobba här. Nätverk bygger ju på att man egentligen nätverket kommer fram till hur är angreppssättet, hur vill vi jobba. Här är ju också saker som vi gör på vår fritid, därför att vi är intresserade för att berika oss själva. Det gör att vi i nätverket då kommer fram till att okej, på det här området kanske vi ska lägga ner lite mer möda. Kanske är det några som åtar sig att fördjupa sig. Eller att vi kanske bara nöjer oss med att lyssna till intressanta föredragshållare. Ja, den vision då. Nu vågar jag vara lite försiktig här kanske. För att det här är ju ingenting som vi har på något sätt skrivit ner i vårt nätverk. Men som jag ändå uppfattar det hela, det är att vi vill åstadkomma det här samarbetet då mellan deltagare från olika samhällssektorer för att bidra till att skapa breda lösningar. För det tror jag, det tycker jag uppfattar att alla vill ju ha till stånd, även om det aldrig kommer att, jag tror säkert också att det här kommer att finnas många lösningar, många federationer, men någonstans måste det finnas någonting av gemensamt synsätt. Och vi hade ju för inte så länge sedan ett möte som handlade om den här lösenords, ja, mängden som finns. Ja, lösningen ska omfatta både offentlig och privat sektor så långt som det är möjligt och ska stimulera till ökad användning av e-tjänster. För det är kanske det viktigaste den sista här, tycker jag, i alla fall som jag tycker, att det här med
hela det här området med e-legitimation, signering och allt detta, det har ju ändå ett syfte, ett primärt syfte, nämligen att stimulera att få fram tjänster både på offentlig och privat sektor. Det är ju det som är poängen, att underlätta då för aktörerna att kunna kommunicera. Och det kanske jag kan nämna, för något år sedan knappt, e-delegationen hade ju någon stor övning där man bland annat då tog fram vad är det som anses viktigast för att komma fram, åtminstone i en offentlig sektor med e-tjänster. Ja, det var detta med e-legitimationer faktiskt. Nummer två, i så fall, lite längre ner, det var det behövs en tydligare styrning. Det var egentligen de två slutsatserna som drogs där. Ja, skulle vi ha några frågor på slutet? Avslutande mentometerfrågor naturligtvis. Så att det... Kommer de fram någonstans? Där kommer fram. Ja, nu är det riskabelt här, för ni tyckte till alldeles i början om de här frågorna, i stort sett samma frågor. Vilken typ av frågor om identitetsfederationer tycker du är intressantast? Är det intressantaste för fortsatt arbete med inom dataföreningen? Ja, ni har ju lärt er det här nu, så nu har ni 9 knappar att välja på. Tyvärr bara en i taget. Ja, varsågod. Kanske vi ser om det ändrar sig också ifrån för ja, i morse. Ja. Det där är bra. Tillitsnivåer har vi hört mycket om, tekniska standard, arkitektur. Ja, den här fyran är ju väldigt intressant i och med att det är ett stort arbete som behöver göras där helt uppenbarligen, hur man nu ska tolka de här tillitsnivåerna, hur man ska mappa i och med att ISO är så pass, om jag förstår det hela rätt, öppen. Det är kanske intressant här. Det är affärsnyttan. Jag tycker vi hörde att mycket talas om affärsmodeller som har varit mycket i diskussion tidigare här. Ja, affärsnyttan. Poängen är väl, ja, det kanske är så självklart att det här gör man för att det ska ge nytta. Så det kanske man inte ens behöver diskutera. Men det är inte solklart hur man får ut nyttan. Tror jag alla som vet att man har jobbat med IT-frågor. Vi kan ta nästa fråga då. Det här är då sent på dagen och ni kanske har hört nog här nu då, men ändå. Skulle du själv kunna tänka dig att medverka i dataföreningens fortsatta arbete? Ja, nej eller kanske. Varsågoda. Wow. Oh, jag tackar. Ja. Ni är välkomna. Det var glädje. Jag var lite orolig här att ni hade tröttnat på det här laget. Kanske. Jag menar, så brukar ju ofta partierna säga vad är liksom näst bästa parti. Så att jag tolkar det som att det är 78% som är en potential målgrupp här. Då, Staffan. Ja, nej, men ni får väl återkomma med ja, sista bilden bara här. Att, nu har ni visat stort intresse. Nästa möte är den 12 april 2012 i vårt nätverk. Och ni kan gå in då på, som ni ser, www.dfs.se. Så får ni vidare informationer. Tack så mycket. Tack. Då ska jag avslutningsvis inte bli långrande utan bara tacka er så mycket för att ni kom. Jag hoppas att det har varit givande för er. Jag hoppas att ni är än mer positivt inställda till detta med federationer och än mer troende i frågan. Jag hoppas att vi får tillfälle att träffas framöver igen. Och en sista vädjan, kom ihåg att lämna tillbaka mentometrarna. Tusen tack att ni kom. Mm.